I det gamla Grekland utpekade man platser där nedgångar till underjorden var belägna. Det var inga storslagna portar, utan just skuggvägar, grottors munnar. Men nu, under grova bryggor, vid slussar, slukhål eller valvöppningar, där gallret är lätt att lyfta undan. Kanske räcker det med en spricka mellan stora stenblock i kajen. Föreställningen fanns att ugglor kunde leda till dessa öppningar. De lyfter omärkligt ur en skugga, slår en vattensork eller ödla och vänder tysta tillbaka. Men man är inte särskilt lätt välkommen dit. Styx gömmer sig. Kanske i garderoben. I byxfickan. Eller på slagfältet eller på vinden. Man vet bara inte var. Och betänk sedan, det hinder som de fruktansvärda hundarna utgör vid ingångarna till underjorden. Som barn kunde vi uppsöka sådana anade trösklar. Och bara de väldigt orädda vågade föra in sin hand i de svarta öppningarna.